Hej allihopa och välkomna till denna stund där vi ska prata om guider och guidning generellt så. Mm. Så vi ska prata om vad guidar dig och vart tar det dig? Ja, jag tänkte som vanligt här i och med att normalt skulle vi ha ganska djup förankring i det vediska, även om vi skulle ha mycket erfarenheter och mycket annat också. Men det vediska skulle ändå vara vår djupare guidning generellt då, för att förstå saker och hålla oss på vägen. Och anledningen skulle givetvis vara att människor under många, många, många tusen år, visa människor, upplysta människor, har gett oss råd och lämnat råd till oss. Och då skulle jag säga då, när jag varit utanför Veda och jag varit i Veda, skulle jag säga att det vediska är ju mycket, mycket klarare, mycket, mycket tydligare. För liksom det mycket som finns här när man pratar sig om guider eller meditation, massa saker är, har tillkommit från människor som inte är upplysta. Betyder människor som inte har fullbordat sitt liv eller fullbordat sin väg. Och det är en enorm skillnad. Det är som att lyssna någon klass 2 eller någon som har gått ut gymnasiet eller någonting. Det är en enorm skillnad. Så därför tycker jag det vediska är otroligt viktigt. Och en ting som en av mina lärare då sa så här, att det finns tre saker som du behöver förstå för att veta om du är rätt. Och det ena är ju då vad du själv känner innerst inne. Det andra är ju då vad säger mästarna? Och tredje då vad säger skrifterna? Och när de här tre går ihop, då säger man att då är det sant. Då har du liksom en otroligt bra förmåga att urskilja vad som är sant och vad som är osant. Och då kan man ju säga om man skulle då granska alltså det mesta egentligen som finns inom den andliga sfären. Och även nu i det här fallet ska jag inte gå in på det. Men om vi pratar om hur man pratar om guider generellt, då skulle det falla. Det mesta skulle falla bort om man granskar det på det sättet. Och det tycker jag är en något viktig sak som människor liksom inte förstår, för någonstans skulle man säga i vår kultur är vi mycket i det astrala, det vi skulle kalla fjärde dimensionen. För i västvärlden har det en viss omognad när det kommer till andlighet. Så det är lite andligt smörgåsbord och folk slänger med fraser, jag lyssnar på mina guider säger det här till dig och så, man har hört det så mycket. Och i något mycket skulle det vara otroligt oklart hur jag ser det så. Och så det är därför jag tycker att man kommer undan med så mycket. Det är som ingen granskar det. Jag kan bara påstå massa saker. Men om man skulle fråga vem lyssnar du på? Vad är det för information du får? Vad får du det ifrån? Då skulle också mycket falla. För det gäller liksom att vara klar från. Du har en människa som är otroligt oklar. Och liksom ganska oren, har inte gjort jobbet. Och psykologiskt har mycket sår och så vidare. Och den människan säger, min guide säger det här. Då skulle man ju säga normalt, det skulle inte du kunna höra. För det är en sån förfinad frekvens. Och normalt skulle det också vara ett annat exempel. Skulle vara om du till exempel har en massa osunda relationer. Då kommer du ha osunda relationer även i de astrala och högre världarna. Så när människor då lever i alltså relationer som är otroligt osunda. Du menar kärleksrelationer eller vänskapsrelationer eller relationer med föräldrar. Allt är bara ett kaos och sen påstår du att du kan lyssna på en guide. Det låter ganska otroligt i mina öron så att säga och ögon. Så det tycker jag är viktigt att man tittar liksom på en, också med ett visst sunt förnuft så här. Liksom, så man inte bara tittar med höger hjärnhalva. Man måste också analysera saker om det finns en sanning i det. Och titta då på de här djupare sätten av urskiljning så här, hur det fungerar. Ja, det var Det är ju precis så det funkar och det är det vi ser, att många slänger med de här termerna, att jag lyssnar på mina guider och får till med den här informationen, Och det man kan se, eller det jag kan se i alla fall, är ju att många hamnar väldigt vilse, att man går väldigt lost. Och det har ju även jag också gjort, jag har ju också gått vilse och lyssnat på fel typ av guidning. Och det blir ju en ganska stor fara, för när man lyssnar på sina guider, sina sanna guider, och då kommer man ju bara rätt i kärlek. Men det är ju så många med mig som också har farit illa
för att man har trott sig lyssna på rätt typ av guidning. Och det är det vi liksom vill försöka belysa här, att det är så viktigt att man börjar förstå vad guidning är och vad som är sant och var det kommer ifrån. Jag tänker lite på det här, alltså under ens liv, om jag ser tillbaka till mitt liv, så kan jag ändå se att ja, när jag var barn så fick jag viss information, eller jag kunde liksom få springit åt det hållet, för där kommer en bild och måste springa åt det hållet. Och lite sådana saker var man ju i hela tiden när man var barn. Och genom livet sen när jag växte och blev äldre och äldre och liksom slutade ändå, ja, jag hamnade i mörkare beteenden, då slutade ju också den här guidningen att funka på det sättet. Då var det ju mer att jag fick till mig andra saker som inte blev bra för mig eller i min omgivning. Och jag funderat på det så mycket, liksom, vad var det som gjorde att jag inte liksom kunde fortsätta lyssna på så sätt som jag gjorde när jag var barn. Och det som jag kan se i mitt liv är ju att jag hamnar in i mörkare frekvenser. Jag hamnar i ett icke-lyssnande, jag hamnar i alkohol, jag hamnar i destruktiva beteenden. Och när man var i ett sånt mörker så kan man ju inte ta till sig ren information. För ren information från guiderna är ju bara ren kärlek. Jag tänkte på något som jag kom på. Jag satt och tänkte på något förut, men ja. Jag vet inte om jag kan hitta tråden igen. Det skulle jag säga att det finns ju olika typer av guider givetvis. Normalt skulle de flesta människor ha en huvudguide. Och den guiden skulle ju befinna sig i ljus, i relation till din ljuskropp, i den femte dimensionen och även högre eventuellt. Så någonstans som man pratar om olika kroppar, när vi kommer upp i de här högre själskropparna, så den guiden fungerar ju egentligen från en enormt djup tystnad i relation till din själ. Och en människa då som inte är i kontakt med sin själ på det djupet, hur ska den kunna lyssna på den guiden? Det går inte heller ihop. Den kan inte lyssna på sin egen själ, du skulle ändå kunna lyssna på guiden. Du måste ju lyssna från ett ställe som där du är odödlig. För det är där den guiden pratar. Så den ultimata guiden guidar ju dig för att bli mer och mer medveten om din själ. Och det är ju något viktig insikt. Och när jag har en massa folk pratar om att jag pratar med min guide hit och dit. Men de har ingen som helst koppling till sitt högre jag och sin själ. De är inte integrerade där. Så då ser jag att det här kan inte stämma. Och så tänkte jag på att om man tittar till exempel på mycket av den här kanaliseringsvågen så här på nätet. Jag vet inte om någon har lyssnat på det. Man ser det liksom att många säger ungefär samma sak. Jesus pratar, Ängeln Mikael pratar, Gabriel pratar, olika utomjordingar pratar och så vidare. Någonstans om ni har lyssnat någon gång på riktigt. Alltså kanalisering där det verkligen är den varelsen. Då skulle den varelsen, jag lyssnar på någon gammal kanalisering från Saint Germain från 80-talet. Men han är så unik och du ser den här kvinnan som gör det. Du ser honom jättetydligt. Det är en sån unik ton och känsla. Och sen om du lyssnar de flesta så kanaliserar Saint Germain idag. Det är ungefär samma, det är lite hoppa och lite så här, men det är ganska gulligt så liksom. Men man känner, det har inte den unikheten. Man märker ingen Mika pratar, han skulle ha en unik ton. Men det är som alla ungefär pratar på samma sätt. Och sen har du ju vissa då som skulle vara mer äkta, det skulle vara mer utstå ut mer, det skulle vara mer personligt, det skulle vara mer unikt. För om du tittar på olika mästare hur de pratar, det är otroligt unikt hela tiden. Så när människor pratar på det sättet genom de här varelserna kommer igenom, när de inte har den unikheten, den frekvensen, att du skulle höra massa saker du aldrig har hört eller sett att uttrycka sig som du aldrig har hört. Då kan du förstå att det är ett program. Människor lyssnar på det här, ibland kallar man det här voice of God. Att det är ett program man har lagt ut i den fjärde dimensionen som lurar folk. Och jag skulle säga att innan 96 hade du mycket bättre kanalisering. Efter 96 när det kom mycket mörker in på jorden här, har det varit enormt svårt för människor att kanalisera på ett djupare plan. Och ett klart plan. Man tittar på vissa som kanaliserade då innan 96 och sen nu så här år eller senare år. Det är inte alls samma power, det är inte alls samma känsla. Så liksom, det är så mycket som sker i den astrala världen där människor blir otroligt manipulerade. Och då måste man förstå, här har du massor med människor som då skulle framstå som kända mediums eller kända kanaliserare.
Och man kan se att de är duperade de flesta. Då måste man också förstå när vi lyssnar på guider att det här är en problematisk sak. Och att vi måste bli seriösa. I vedisk tänkande då skulle man ju normalt söka liksom guiden i den fysikaliska världen som gurun. Och det är ganska logiskt egentligen. Ungefär som du ska ha ont i magen, vill du gå till en läkare på jorden eller en läkare i den astrala världen eller andra världar. Normalt skulle de flesta säga, ja, men vi träffar en fysisk läkare, jätteont i magen. Och det är samma sak om du ska liksom direkt kanalisera upp på en nivå av medvetenhet som skulle ligga otroligt högt där du inte ens är connectad. Du skulle behöva normalt gå via en guru. När du har känt igen mistartonen genom gurun och initierat i din själs väg, därifrån skulle du kunna liksom börja lyssna på guidning på ett helt annat sätt. För guiden, alltså din huvudguide och gurun skulle normalt samarbeta. De skulle jobba ihop. Och ibland skulle det vara något svårt för att veta vem är gurun, vem är min huvudguide. Och den typen av interaktion för båda skulle jobba från ett djupt själsperspektiv. Och försöka guida det framåt där. Så den insikten kan jag tycka är enormt viktig, att man behöver förstå frekvensen av det vi kallar samadhi. Alltså den totala stillheten, den totala sammansmältning. Det är som du behöver etablera den för att verkligen kunna höra din huvudguide, din högre guide. Sen kan ju människor också guidas av släktingar och så. Men de skulle inte kunna guida dig på en andlig nivå. Men de skulle kunna hjälpa dig med olika praktiska ting och vissa saker som är mer jordiska. För min mamma har ingen större förståelse för den andliga vägen som jag går. Eller någon annan går heller för den. För hon hade inte det på jorden. Så även någon dag som får inte så större perspektiv på den andliga vägen. Och skulle se och få mer överblick över vissa saker och kanske kunna vägleda mig vilken skola jag skulle gå i. Eller vägleda mig vilken bok jag skulle köpa från vad lärare till exempel. De har vissa förmågor. Och där de har varit duktiga på jorden, där skulle de kunna hjälpa till. Och de skulle ibland kunna rädda dig från svåra situationer, eventuellt säga till att gå i när någonting kommer att hända och sådana saker. Men man måste göra skillnad på en andlig guidning som tar dig djupare in i din själ och generell guidning här ute. Din huvudguide skulle liksom normalt inte gå in med mer än om det var fara för ditt liv. Då skulle han eller hon gå in och kanske hjälpa dig eller gripa in i vissa situationer. Men annars skulle de hålla sig ganska kortfattade normalt i sin guidning. Men sånt som verkligen är viktigt för din själsliga utveckling, det skulle de ta tag i. Eller får du göra. Det kan vara utbildning, det kan vara en meditation liksom, eller någonting sånt. Mm. Så jag tänkte bara komma tillbaka till det här. Att det är så viktigt att börja titta på vart tar den här. Om jag nu går till en person och den säger att jag är i kontakt med mina guider. Så det är viktigt för mig att titta vart har det tagit mig. Har det tagit mig dit jag är på väg eller har det tagit mig till någonting annat? Och i flesta fall så tar det oss till mer och mer mörker. För det är så många som tror sig vara i kontakt med sina guider som överhuvudtaget inte har kommit till punkten av samadhi ens. Och om man inte kommit till samadhi då är det ju jättesvårt att lyssna, för det är ett sånt, alltså man behöver lyssna med, så fint. Man behöver liksom verkligen tränas i att lyssna också på det sättet. Jag tänkte fortsätta där med att prata om gurun. Alltså när man får en initiering, jag kan säga, alltså när jag blev initierad till exempel i min meditationsteknik, då blev jag också kontaktad av min guru. Och jag fick ju praktiska, för jag är en praktiker, jag fick praktiska verktyg på att träna mig på att börja lyssna på min guru. Till exempel så började jag massera mig själv. Det var en av de första teknikerna som jag fick. Och då kunde jag få till mig att jag skulle ta den oljan och inte den. Och där kunde jag praktiskt testa vad det blev för resultat, och det blev det resultatet som jag fick till mig. På så sätt så kunde jag ju bli finare och finare, få finare och finare hörsel. Så att jag kunde höra bättre vad de ville att jag skulle säga. Och i och med att jag hade fått tonen av gurun så kunde jag också se att många tillfällen som jag trodde att jag hade varit guidad innan totalt tog mig fel. Och där skillnaden för mig var ju också att förstå att guruns visdom och guruns guidning alltid tog mig till högre kärlek. Alltid tog mig rätt på den andliga vägen. Alltid satte mig i en riktning som höjde mitt medvetande. Eller jag fick tillgång till andra vediska tekniker eller någonting annat. Det tog mig alltid på rätt väg. Och det gav mig alltid mer och mer kärlek.
Men när jag kom i kontakt med guider då, som var utanför den här frekvensen, så var det ju alltid dubbelt. Det blev ofta dubbla budskap i huvudet. Och ofta var det också att det tog mig till ett mörker. Det skapar kaos eller det skapar karma eller det skapar någonting annat. Och när man börjar urskilja de här två och sätta, eller säga att det är en skillnad, så är det ju väldigt viktigt att man hela tiden försöker följa det som tar en till kärlek och inte det som tar en till mörker. För du är ju här för att du ska utvecklas mer och mer i kärlek. Och när du liksom börjar gå den vägen mot kärlek, så måste du också rensa bort allt det här. Och för att kunna höra alla de här kärleksfulla tonerna, så innebär det ju en djup rensning av dig själv. Du måste ju förstå att du måste rensa dig och rensa dig och rensa dig. För ju renare du blir, desto renare toner kan du höra. Men har du massa smuts och tankar och känslor och kaos inne i dig själv, så kommer det ju vara kaos när du pratar med dina guider. Jag tänkte ta ett annat exempel. När man börjar prata till exempel med kompisar om att man blir guidad av olika guider, så var det någon som sa till mig att, men herregud, du håller på att bli psykiskt sjuk. Du får ringa din mamma och be att de kommer och lägger in dig på sjukhuset. Och då visste jag ju liksom att folk, och även jag själv, man kan ju bli rädd när man blir guidad på ett väldigt starkt sätt. Så att man måste ju vara medveten om att guidningen är en process som man behöver tränas in i för att förstå, för att få förståelse för den och för att kunna höra bättre. Ja, ja, det är väl helt rätt. Det här du säger om att guida som gurron, det går ju normalt mer och mer ljust. Och min guru då, eller min lärare, han sa det att när du går in i dig själv, in i ditt eget ljus, då säger jag så här: vart tror du alla gick? Alla mästare, Jesus, Buddha, alla de, vart tog de vägen? Jo, de gick in i ljuset. Och då sa han, inom dig själv har du otroligt många vänner. För alla de här människorna gick in i ljuset. Så det är därför jag menar, när man går in i ljuset, man går djupare och djupare in i sin egen resa av meditation, då kan man säga att mycket guider kommer in, så läser jag till exempel, säg, vissa böcker. Då kommer ju ofta den personen in och kommunicerar med mig under en period, som Kali Gibran, eller om jag läser Ramayana och känner jag Rama, om jag läser Kabir känner jag Kabir och så vidare. Och det är Rumi, när jag läser Rumi, jag har alltid känt det här att de kommer in otroligt naturligt. Och det är en otroligt enkel ton. Och så har det alltid varit, och då går man och lär sig ett tag med dem och undervisar den. Så jag tror, för det är en otroligt spontan upplevelse. Det är ingenting jag söker, nu vill jag ha kontakt med den. Det har hänt mig bara. Och jag tror också, om man pratar om galaktiska federationen och sådana här utomjordiska frekvenser, att det är otroligt svårt ibland att urskilja dem om du inte har fått tonen. Det var någon som sa det, som jag lyssnade på ganska nyligen. Då säger jag så här, det är något svårt att kanalisera sig i plejaderna om du inte har träffat dem fysiskt. Och det beror på att du förstår inte frekvensen. För då, du har fysikaliskt, fattar du inte den. Du kan ana den i dina högre kroppar, men du har inte, alltså om du ska kanalisera ner dem, din fysiska kropp, ditt sinne och så vidare, förstår inte tonen. Så han menar att det är något mycket fel tolkning av det. Det skulle sällan vara plejaderna som människor pratar med på grund av det här. Och jag vet, jag har haft det, alltså, fysisk kontakt med plejaderna 1988. Och efter det var det som att jag, alltså, kunde alltid kontakta dem. De har alltid varit med mig. Det är som det finns en frekvens där som jag vet om, att de fysiskt initierar mig på sitt sätt där. Jag fysiskt blir berörd av dem. Och efter det liksom känns det otroligt annorlunda. Det är som hela mitt liv är helt annorlunda efter det. Och efter det kan jag alltid urskilja. Och efter det kan jag också urskilja andra olika varelser från olika stjärnsystem och så vidare. Tack vare den tonen. För då har jag fått frekvensen. Och det tror jag liksom, när man också har fått den här frekvensen av sin innersta själ. Alltså mästartonen, som jag kallar det. Då är det lätt att urskilja allting. Men innan det är det otroligt svårt att urskilja. Och någonstans, om du till exempel pratar om släktingar, de skulle inte vara så svåra att förstå heller. För du har varit med dem fysiskt. Det är därför till exempel släktingar skulle vara lättare för många människor att känna av. Men andra guider som skulle komma liksom på olika plan så här, och vissa skulle verkligen gå in och,
alltså latcha med folk, inte kanske att de är onda så, men de skulle leka med folk och köra sina agender och så vidare. De skulle vara otroligt svårt att urskilja för folk om du inte har känt den här mästartonen, för då kan du urskilja det något lätt. Så det är därför liksom, jag tror att många människor som skulle börja på fel ända och inte förstå allvaret i det, att man måste gå igenom den här reningsprocessen först och kunna liksom connecta med sitt högre jag på riktigt. Och förstå att det går inte att ha den kontakten, om du inte har den i det kan du inte ha den till guiderna. Det är helt omöjligt. Och det är det jag menar någonstans, det är ingen som säger det här, det är ingen som berättar det här. Det har blivit liksom på inom den här så kallade New Age-rörelsen har det blivit så mycket jargong. Man bara slänger med det här med guider, men det är ingen som berättar vad det egentligen är frågan om och hur det går till. Det är otroligt liksom, man tar otroligt lätt på det. Jag skulle säga att det är enormt mycket andra termer slängs bara, men utan att det inte är förankrat. Det är därför det är viktigt det här. Och som jag sa från början, du måste veta liksom vad mästarna säger, vad skrifterna säger och ditt innersta jag säger. För att kunna se det, jag skulle säga, och liksom utan att överdriva, skulle jag säga 98% av allt som finns inom New Age skulle åka. Det skulle inte vara förankrat på det sättet. Så här har du liksom ett paradigm som är så mycket fel information och disinfo. Och därifrån försöker man också guida andra människor vidare som då kan gå totalt vilse. Och det är det vi ju liksom vill förmedla med den här filmen, är att man behöver börja känna inåt. Alltså dels behöver man ju kanske träna med sin mästargoro och sin mästare ett tag för att kunna börja lyssna. För när man har tränat ett tag med sin mästare då, som till exempel jag hade tränat med hjälp av min massageteknik, då kunde jag också börja urskilja andra. Då kunde jag säga, nej men det här är inte den nivån, det här stämmer inte, det här frekvensen slår liksom. Och när man kan börja känna att frekvensen slår, då blir det ju lättare att hitta andra typer av guider också. Men är man helt vilse utanför kontakten med gurun först, då kan man ju gå åt vilket håll som helst. Och det gjorde jag också innan jag liksom blev initierad och fick kontakten med min guru. Så det är så viktigt att liksom, man kan ju också be om att få kontakt med sin guru. Alltså man måste ha en längtan för att få bli, för att bli kontaktad av sin guru. Och när man blir kontaktad och börjar liksom lyssna på den och börjar höra på den och liksom verkligen spendera tid tillsammans, alltså flera timmar om dagen kan man göra liksom, man kanske kan lyssna på videos eller vad det nu är. Och när man liksom får den tonen och den frekvensen av mästaren, då först kan man ju börja urskilja, det här är inte en kärleksfull grej, det här är kärleksfullt. Om jag gör på det sättet så kommer jag få ett karma, om jag gör på andra sättet så kommer jag liksom att gå mer mot mitt ljus och mer mot min utveckling. Så jag tror att det är så oerhört viktigt att man behöver liksom börja urskilja. Också att man börjar ifrågasätta, vem är det jag söker hjälp hos? Vilken nivå av medvetande befinner den här personen på? Har den kontakt med din mästare? Guidar den mig från en mästarton eller guidar den mig från sitt ego eller från en annan dimension? Så jag tänker att man behöver verkligen liksom börja ifrågasätta. Vart har det här tagit mig? Om jag går på massagebehandling efter massagebehandling. Visst, min kropp kanske blir bättre. Men tar det mig dit jag är villig att gå? Eller dit jag är menad att gå? Tar det mig till den punkt som jag ska vara på? Eller tar det mig någon annanstans? Eller tar det mig ingenstans? Man kan ju kan gå till exempel på yoga år efter år efter år och det händer ingenting. Och då kan man också ställa sig frågan, vad var meningen? Alltså vart skulle jag ta mig med hjälp av den här personen som jag gick hos eller vad som helst? Så jag vill bara poängtera att det är så viktigt att liksom börja tona in på rätt frekvenser. Att man börjar kunna urskilja själv. Vart är jag på väg? Vem ska jag lyssna på? Och varför ska jag lyssna på den här personen? Jag tänker på det här med att vara pragmatisk eller praktisk. Alltså människor är så praktiska, så pragmatiska när det kommer till jordliga ting. Om du ska liksom säga träna fotboll eller lära dig spela gitarr eller vad som helst. Alltså normalt skulle det vara liksom ungefär som, ja men jag ska spela gitarr, lära mig det. Ja men då tar jag kontakt med Jimi Hendrix eller någon som är duktig på gitarr på andra sidan. Och så ska jag liksom lyssna in det och spela. Och det är det jag menar, det skulle ju folk tycka, vad fan håller du på med? Du är helt ute och cyklar. Men när det kommer till andlighet så gör vi det. Normalt skulle du ta kontakt med en människa som är upplyst, som har gått vägen. Och du kan se och höra och känna den här människan, du vet vem det är. Och du kan träffa folk som liksom har praktiserat den
vägen och se att de har också liksom fått kontakt. Och det är det jag menar, att människor liksom förstår inte att andlighet också är någonting praktiskt. Det är som du kan liksom flömma ut totalt där liksom. Det är som men om jag ska spela fotboll, då pratar jag med Maradona nu, så gick jag över för ett tag. Sen ska han lära mig hur jag ska dribbla eller vadå. Det är ju helt otänkbart. Och det är liksom precis som andlighet, det är precis samma sak. Det är precis på samma nivå. Men däremot i mitt eget flow, när jag liksom har blivit duktig, då kan jag liksom plocka upp toner på ett helt annat sätt. Då skulle jag kunna förstå tonen även från den nivån. För normalt skulle man säga i liksom astrologiskt tänkande att guiden sitter på femte nivån i halschakrat. Alla chakrar skulle normalt vara då 7 nivåer. Och den femte nivån i halschakrat, där skulle du ha kontakt med din inre guru, eller din, vad man kallar Ishta Devata. Alltså din inre guide eller din inre gudom. Men om man tittar på det skulle vara extremt få människor liksom som är på den femte nivån av sitt halschakra och har den kontakten. Och liksom ändå skulle jag se det, för jag skulle kunna uppfatta det om människor har det, för det skulle vara vissa tecken på det. Om man liksom har läst astrologi, ayurveda och vediskt tänkande, så beskriver de vissa kvaliteter och vissa tecken på att en människa har gjort det. Och det är något tydligt liksom, det är vissa saker de ska alltså ha i sig av visdom och kunskap. Och de flesta som jag ser pratar med guiderna har inte det här. Och det får man ju också då tänka efter. Men så jag tror att man måste tänka rent andligt liksom på saker på ett mycket mer pragmatiskt sätt. Mm. Det är min uppfattning. Mm. Jag håller med liksom att man behöver praktisera. Som jag fick praktisera varje dag för att höra. Och ibland gjorde jag ju fel, för jag ville ju trotsa och ville ju göra på mitt eget sätt. Och ibland så sa ju, eller trodde jag ju att min guide sa att, men ta den oljan. Men då blev jag ju liksom helt stissig istället för att jag skulle blivit lugn. Och jag fick ju liksom verkligen en praktisk träning. Och jag tänker att det är så viktigt med praktiskt att försöka översätta det till sin vardag. Och i varje situation försöka träna. För det är inte någonting som bara är självklart. För vi har inte levt i dessa kulturer. Vi har inte levt i att liksom bejaka den här typen av träning. Nej. Så jag tror att den praktiska träningen är väldigt, väldigt viktig. Försök, alltså när man får kontakt med en guru och blir initierad, försök förklara för den. Så här är jag van. Så här vill jag liksom förstå dig. Och jag har alltid varit en praktiker. Jag måste alltid förstå allting praktiskt. Så jag kunde ju liksom förstå vissa signaler som min guru ville berätta för mig när jag tog mig på min arm. Då kunde jag få till mig en sak som kunde vara i sanning. Så det, för mig var den här praktiska träningen oerhört viktig, för att jag skulle kunna börja urskilja. Och under den träningstiden som pågick i flera år, så kunde jag ändå gå vilse. Då trodde jag liksom att ja, men okej, då kan jag flytta över den här praktiska träningen till någon annan situation. Men det kunde jag ju inte heller, för jag hade ju inte lärt mig att lyssna på min guide i den andra situationen. Så det var ju, alltså, då fick jag ju gå tillbaka liksom, nu fattar jag ingenting, nu är jag helt vilt. Så nu har jag ju skapat totalt kaos här igen, vad hände liksom? Så jag tycker det är så viktigt att man liksom förstår hur man ska prata med sina guider, att man inte slänger med termerna. Och också att man då som individ, som jag då, tar ansvar, vem går jag till och vem är dens guider? Och ofta som jag har haft kontakt med mina guider, då kan jag också känna om någon annan har haft kontakt med sina guider på riktigt. Och jag kan ju känna liksom att nej, men den här har inte kontakt med sina guider, för den har inte upplevt samadhi. Den har inte, kan inte kommunicera på den nivån. Och då skulle jag aldrig ta en behandling av en person som inte var i kontakt med sin högre guidning. Mm, jag tänkte på att någonstans där drygt 40 år sedan fick jag kontakt med guider och sådana här saker, och min guru framförallt då först, men även andra guider som skulle komma in. Och det starka genombrottet i det här fältet skedde 1981, alltså exakt 40 år sedan. Och från den stunden när jag pratade med guider, alltså kontinuerligt. Men jag kan säga, när jag pratar så som jag gör, jag pratar också från en djup och lång erfarenhet, men också då genom enormt många misstag. Annars skulle jag inte kunna prata så här. Och det är en del av liksom utbildningen att göra misstag. Jag menar inte att man kan komma och liksom bara vara klar direkt. Man måste göra misstag, och det är en form av kreativ träning och hitta sin själ i en kreativ träning och så vidare. En praktisk träning. Det är det på många nivåer, och intuitiv träning. Och man kommer att göra mycket misstag. Det är omöjligt att inte göra det.
Men jag tycker liksom att när jag tittar på människor att jag tror att vi skulle spara mycket tid. Och mycket lidande. Ja, verkligen mycket lidande. Och om man inte gjorde misstag. Jag har gjort vissa misstag som har fått mig att lida otroligt mycket. Och mycket liksom vill jag gå ut och berätta för människor. För att de ska slippa det här lidandet. Mm. Och få en mer guiding hur de ska gå tillväga. Och för jag ser det här hela tiden. Som jag säger, jag träffar mycket folk i och med att jag konsulterar mycket folk. Och jag skulle se enormt mycket misstag folk gör som egentligen är helt onödiga. Mm. Det skulle inte behövas. Det finns liksom information där man skulle liksom någonstans kunna alltså, se över vissa saker som man slapp gå där i många, många år. Vi har inte den tiden, ni vet inte tänkande skulle jag säga att om du vill bli upplyst i det här livet har du inte tid att gå vilse för mycket. Det är så enkelt liksom, du har inte tid. Så du behöver rätt liksom formula, rätt blueprint från början på något sätt. Och jag tror att man gör enormt klokt att studera. Alltså hur gjorde mästarna? Mm. Det är ju det egentligen. Alltså, alltså hur gjorde de som lyckades gå hela vägen? Vad gjorde de? Mm. Jag kan tycka att det är den bästa frågan, den viktigaste frågan. Och det är det jag menar liksom, var det en lärde för trade liksom på jorden av om du ska bli det ena eller det andra eller det tredje. Men vad skulle vi titta på de som har lyckats? Alltså de förebilderna av skådespelare eller fotbollsspelare eller musiker eller vad det nu är, de som lyckades, hur gjorde de? Mm. Hur gick de tillväga? Och det är samma rent andligt, hur gick de tillväga? De som liksom gick hela vägen och blev upplysta. Och man studerar då ett antal av de här människorna så börjar man se ett mönster i det. Och jag tror att enormt mycket människor då skulle gå in i den andliga världen, men de har aldrig studerat det här. De har ingen aning. Och de skulle studera däremot massa oupplysta människors förvirring egentligen. Liksom, som inte alls är klara i sammanhanget vad det handlar om. Och då kommer man inte komma speciellt långt. För det är något mycket människor som, alltså, jag menar inte medvetna. De kan vara godhjärtade och så, men det är otroligt mycket disinformation. Mm. Alltså det mesta skulle vara disinformation enligt mig. Alltså, det, och det testar jag genom alltså. Det här jag sa, de här tre sakerna, vad du själv känner, vad mästarna säger och vad skrifterna säger. Om det går under den radarn, då faller nästan allt. Och det tror jag liksom är otroligt viktigt att börja titta på det. Så då skulle man liksom gå mycket rakare. För människor skulle göra samma sak om du ska bli jurist och kollar vilken skola du ska gå på. Liksom, vilken lärare du vill ha kanske och så vidare. Du skulle vara mycket mer pragmatisk. Och det är så hela tiden för människor att du fattar att andlighet är någonting otroligt pragmatiskt. Mm. Och människor skulle tro att det är en lek, man kan hålla på och leka liksom med guider och så. Det är därför en av mina lärare, jag tror att han säger att det västerlandet är som på dagis när det kommer till andlighet. Vi är liksom astralt förvirrade. Mm. Och jag skulle faktiskt först tyckte att han var tuff och hård. Om jag ska vara ärlig, höll jag inte med honom, men alltså i min erfarenhet så ser jag att han har totalt rätt. Mm. Alltså att det är så det är, man kan se det liksom otroligt tydligt att det är så. Och jag tänker att någonstans på vägen måste vi växa upp. Och då måste vi bli mer konkret och börja förstå. Så vägen är ju egentligen då att lyssna på mästarna hur de har gjort. Vad säger din inre guidning och vad säger de heliga skrifterna kan man väl tänka. Mm. Så jag vet att jag har inte så mycket mer att säga. Känner du att du känner dig nöjd? Nej, det är ju ett oändligt ämne det här. Men jag känner mig nöjd då, i det här läget att vi... Ja, vad vi har sagt ungefär, vad vi ville säga. Så det upplever jag ändå. Ja, jag tycker ändå vi vill ju ändå få folk... Eller vi vill ju ändå hjälpa människor att bli mer medvetna om att man behöver vara vaksam på vad man går och vad man söker hjälp. Mm. Så att man ändå kan hamna mer rätt och inte behöva göra alla de misstag som vi har gjort. Nej, verkligen. Så. Ja, tack så jättemycket. Tack så jättemycket och lycka till och ha det bra så. Tack.